Jag heter Juni, jag är 15 år och här är min bil. Oj. Om man kollar framåt så ser det ut som en vanlig bil, fast den har spärr som gör att den bara kan gå i 30. Här finns det då ett galler här bak i bilen. För man får inte sitta där bak, man får bara ha två säten. Här är då att man kan inte sitta här. Det som utger att man ser att det är en A-traktor, det är ju skylten där bak. Jag och min syra har två A-traktorer, så det här är min och här är min syras. Det är en Audi A6 och det här är en Porsche Cayenne. Många kan tycka att varför ska man liksom göra om en så fin bil till en A-traktor? Men jag tycker de är ganska coola. Det är folk som har tutat på mig bara för att jag kör i 30, liksom. Jag kan inte köra snabbare. Så du övningskör på en moppe och du tar liksom förarprovet på en moppe. Så då, det handlar inte så mycket om just A-traktor. Så det fick jag lära mig att köra själv. Liksom. Alltså det känns ju väldigt konstigt. Det är så här, jag är redo nu liksom för det här. För jag hade ju inte kört någonting innan i en så här bil eller så. Jag har ju underlättat väldigt mycket i just vår familj. Det är en sån frihet för mig att ha en A-traktor. Jag tar ju mig främst till skolan och liksom, om jag vill åka och handla något på affär, mina föräldrar inte vill skjutsa mig, det kan ju ta mig dit. Och jag kan skjutsa min lilla syster till exempel till träningen och så. Nu på vintern, alla mina kompisar som har moppar, de har ju inte kunnat köra liksom. Men jag har ändå kunnat ta mig till skolan för jag har ju liksom min A-traktor. Det är fler då som vill trimma sina A-traktorer så att de går snabbare och därför blir det liksom en mer fara. Så jag tror liksom om man skulle låta dem gå i kanske 45 som moppebilar så hade inte flera valt att göra om, alltså trimma dem olagligt och sen liksom köra snabbare än vad de egentligen får.